mikrofon, guys. Idag så blir det en 50-50 challenge på dessa två Nocco. Jag ska välja vilken av dem smakar. Jag vet att de har varit med i 50-50 challenge när jag har varit med någon gång. Jag har varit med någon gång. Men de har aldrig varit i en video, de här två. Det blir 50-50 challenge på de här två. Jag ska välja. 20 sekunder väljer vi. Börjar vi. Ska välja mellan. Nu kör vi. Vilken ska man välja? Cloud Soda är väldigt höstsmak. Men den är också väldigt fin. Jag tycker om det. Det här är en väldigt passande smak nu när det är sommar. Den här valde jag ju förra gången var 50-50 challenge. Men jag tror jag har bara. Alltså. Jag sa 30 sekunder. Jag har det 50 dock på mig. Vi kör på en. Hinner jag inte välja blir det inget. Jag kör på en. En Cloud Soda kör vi på. Yes, jag vann. Yes. Idag kör vi på en Cloudy Soda. Ja, men då vann den i 50-50 challenge. Jag tror det var första gången, jag vet inte. Den är otroligt god. Ja. De här finns kvar i butiken, men jag vet inte hur länge de kommer finnas kvar. Nej. Ja, men då blir det en Cloud Soda. För mig är det spelvänt, men för er är det nog inte spelvänt. Ni ser, för mig är det spelvänt, men sen är det inte det. Nej. Ja, men då har jag valt Cloudy Soda. Säger jag gilla och kommentera och prenumerera. Sebrinklandela, som ni alldeles säger. Ha det bra. Hej då. Och tidig glad sommar. Hej då.